Hallå, hallå. Hallå, hallå. Välkommen in i Idolstugan. Tack så mycket. Hur känns det här? Det känns jättebra. Hur står det till? Ja, men det är bra, jag är taggad. Ja, vad härligt. Har du ett namn? Ja, jag heter Johan. Så är det, Johan Lindahl. Lindahl. Mm. Då så, vad härligt. Vad ska du köra för någonting? Jag ska köra Latch med Sam Smith. Härliga grejer. Jag tycker att vi kör lite musik nu och sen så efter det tar vi ett nytt snack. Ja, men det låter bra. Ja, vad trevligt. Lift my heart up when the rest of me is down. You enchant me even when you're not around. If there are boundaries, yeah, I will try to knock them down. I'm latching on, babe. Now I know what I have found. I feel we're close enough. Could I lock in your love? I feel we're close enough. Oh. Could I lock in your love? Yeah, now I've got you in my space. I won't let go of you. I got you shackled in my embrace. I'm latching on to you. Yeah, now I've got you in my space. I won't let go of you. Got you shackled in my embrace. I'm latching on to you. God natt. Kände jag lite. Jag tycker, och det här bara tycker smak. Yes. Jag har lite svårt för när man tar upp rösten upp hit. Det är inte rösten som jag gillar, men det kan vara. I'm just loving you where you are in my space. Ah. Istället för att få ut in my space. Ah, okay. Så man får ut luften. Det är väldigt 50-tal. Det är de här. Oh, my darling, I'm hunger for you. Johan, ja. Det är lite för inställsamt. Man vill liksom, är du en person som har någon reaktion? Alltså man vill liksom veta. När du så sjunger den här låten, då är så här. Ja, det låter jättefint. Mm. Det är fint. Men det är liksom det är. Det är fint. Och sen då? Okay. Ska vi ta rösten där? Ja. Ja, det blir ett nej från mig. Ja, det blir ett nej från mig också. Mm. Okay. Mig med. Jag förstår. Tänk på det jag sa. Det absolut. Blir ett nej. Blir ett nej. Mindre 50-tal. Ja. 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 Mer luft. Tack. Ah, tack själv. Ja, tack för hej.